doping. Vi accelererar via boxning som är nästa gren på programmet. Och på väg mot ringen från Serbien, Serdjan Mihajlovic. Supermellanvikt i klassen. Och alldeles strax kommer vi också få en announcement. Kommer att få Naim Terbunya, hemmaboxare, som ska möta Mihajlovic. His opponent entering from the red corner, Naim Terbunya! Oj, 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 Pia. Ja, mycket stämning. Rap-program som tar Terbunya in mot ringen. Ja, det blir en fin inramning här för Naim att komma här utan på hemmaplan. Och här kommer han. Cody, rapparen är det som ger stöd till Naim Terbunya. Han kommer in här med svenska och albanska flaggan på varsin arm här. Utan att lägga allt för mycket stor politik i det här, men det är Kosovo mot Serbien om man vill hårdra det lite grann. Ja, så är det. Och som vi ser här, Naim är redo för krig här. Kommer in med basker och kamouflagefärgad rock. Oj, oj, oj. Det här är en superladdad Naim Terbunya. This is a super middleweight boxing fight. 6 rounds, 3 minutes. Brought to you by DB Brand on tour. Powered by Samsung. Fighting out of the blue corner. He is 35 years of age. Weighed in at 77.2 kilograms. Standing 181 centimeters. He has a professional fighting record of 9 fights, 6 wins, 5 by KO, and 3 losses. An amateur fighting record of 93 fights, 74 wins, 47 KOs, and 20 losses. His titles include the Waco Kickboxing World Cup Champion. Ladies and gentlemen, fighting out of Leskovac, Serbia, representing Red Star Guinness, Serdjan Mihajlovic! His opponent fighting out of the red corner. He is 28 years of age, weighing in at 77.1 kilograms, standing 183 centimeters. He has a professional fighting record of 3 fights, 3 wins, 2 by KO, and no losses. His titles include 8-time Swedish boxing champion, 2009 National Golden Glove champion. Fighting out of Kristina Trulin Sköping, Sweden. Representing Linköping Boxing, Naim Terbunya! Naim Terbunya som när en dröm om att bli världsmästare som professionell. Då måste han kliva över hinder som Serdjan Mihajlovic. Han blir träffad av en vänster direkt i tredje ronden. Och du ser, han kliver bara rakt in, Serdjan. Det finns ingen finess, det finns ingen stil. Men han bryr sig inte, han bara kliver rakt på. Och det är hårt. Han bara går in och ställer upp för att lägga sina högerbomber. Det finns också ytor för Mihajlovic att hitta in med uppercuts mot Terbunya som blir lite lätt yvig. Här får domaren Lars-Olof Rydfalk säga till att det är låga slag. Han ligger mycket, han har slagit många låga här, han faktiskt lagt märke till Naim. Men Naim får andra ronden hos domarna, då är det helt jämnt. Då är det helt jämnt. Jag tror han kommer vända på det här nu, Naim. Jag tror att han kommer tröttna här, Serdjan, för han... Han väldigt energikrävande stil, Serdjan. Och
Och börjar pusta lite grann faktiskt, Serdan Mihajlović. Och där blir Serdan träffad. Där blir han träffad på vägen in. Blir träffad på vägen in. Återigen, bra läst av Terbunja. Och här är en bra match för Terbunja för hans utveckling. Han får gräva lite skit här i med Serdan Mihajlović framför sig. Kabla upp ärmarna och verkligen jobba stenhårt här för att ta hem en seger. Och det är lysande att han ens klarade krisen i första ronden. Ja. Då han var ute och vinglade ordentligt. Här tar han emot det mesta på handskarna. Träffar med en höger över örat. Han har konstig stil den här Serdan. Han vrider och vänder med slagen. Nu att han träffar två vänster-höger här, rakt på hakan. Men... Så går han in med skallen också när han rusar in. Ja, du ser hur han ligger och jobbar med skallen i närkampen här, Serdan. Ligger och pressar under. Och det är de här tjuvtricksen. Men nu börjar Terbunja sakta men säkert hitta rytmen. Han maler med en bättre rytm, bättre teknik. Han har hittat sin stil och liksom nöter ner Mihajlović som tar emot tre huvudslag och fortsätter gå framåt. Men nu börjar han pusta lite här, Mihajlović. Och Terbunja dansar undan och träffar när Mihajlović är på väg in. Ja, här börjar Terbunja släppa händerna till och med här. Han känner sig säker i sin boxning nu. Tredje ronden, den bästa ronden, Paolo Roberto, från Mihajlovics motståndare Naim Terbunja. Vad som har hänt är att Naim har jobbat hårt i kroppen under de första ronderna. När man är över i Boxamerikan säger de work the body and the head will go. Och det är exakt det som har hänt. Han har slagit mycket, mycket hårt i kroppen. Och för folk som inte är så van eller som kanske aldrig har boxat, de fattar inte hur jävla ont det där gör. Varje riktigt hårt slag i kroppen suger på energireserven. Och det har han gjort väldigt, väldigt bra, Naim. Och det kommer ta ut sin rätt nu. Han kommer bli tröttare och tröttare. Och förhoppningsvis kan vi få se en knock. En knock står på programmet. Efter den här lilla uppvisningen av Naim Terbunja i tredje ronden så kan det vara så att han är på väg att ordentligt skruva över då till sin fördel. Helt klart. Man ser här att han är taggad i steget här, Naim. Han vill avgöra det här. Han vill stoppa den här matchen på förtid. Och träffa med en höger. Och det är som Paolo också sa. Naim Terbunja träffar mer och mer eftersom Serdan Mihajlović inte hade någon större defensiv ens i första ronden som han vann. Nu har han förlorat både andra och tredje ronden till Naim Terbunja och garderingen faller längre ner. Ja, garderingen är nog inte hans starka sida, har nog aldrig varit det heller. Men måste säga, det är en jäkla fight i den här Serdan. Men kom ihåg en grej. Mihajlović har aldrig blivit utslagen i sin karriär. Aldrig blivit utslagen. Så det krävs någonting alldeles extra från Naim Terbunja om han ska lyckas med det tricket. Ja, jag tror inte han kommer göra det. Det här är en sån här kille. Han kan ta kopiös med stryk. Och det ser vi på hans boxningsstil också. Den är som gjord för att ta smörj. Där blir han träffad igen när han är på väg framåt och så går han in och så stöter han upp huvudet mot Terbunja, spelar lite dirty. Han ser fräsch ut till Terbunja, fortfarande bra kondis, bra tränare känns det som han är. Men han måste släppa loss mer, en sån här kille ska han avväpna nu i fjärde ronden, tycker jag. Han satsar lite för mycket på honom. Vänsterbomb träffar, högerbomb träffar, in i kroppen. Varierad boxning som ger resultat. Och han blinkar inte ens. Han går bara framåt igen. Han går bara framåt. Hur du slår ut en sån här kille, det är mot kroppen. Ett fint, välriktat leverslag, det är så det får ner. Han kan ta kopiös med stryk mot huvudet den här killen.
Men kroppen, det spelar ingen roll hur bra tränad du är. Får du hål på kroppen så går du ner. Och han fortsätter att pressa Naim Terbonia bakåt. När Terbonia vänder upp Mihajlovic. Men det är svårt att komma in i kroppen för det garderar han sig lite bättre med armbågarna. Trycker liksom runt eleven. Men då blir det öppet på övervåningen istället. Ja, det går lite långsammare här från Naim. Jag tror att han har känt av det här böket, den här fula boxningen han har, Serdan. Som han ligger och pressar hela tiden. Sen är det ju så här, du vet, han har ju träffat sina bästa smällar här, Terbonia, och han blinkar inte ens. Du vet, självförtroende, det är tungt där, när man känner att, vad är han träffar med? Vilken vänster! Och han går bara framåt! Bara framåt! Vilken vänster från Terbonia i slutet av fjärde ronden, och han blinkar inte! Nej, det är en haka av stål där, serbisk stål. Det där är en kille som kan ta en smäll, Paolo. Till proffsboxningen. Det här är inte amatörboxning. Folk kan se relativt dåligt ut. Du vet, det räcker med en riktigt hård haka, en stadig nacke och en riktigt hård högerkrok. Ganska nykläckt och professionell. Har en hel del bra instrument men också en del att jobba med. Helt klart. Men som sagt, det här är tidigt i hans karriär. Såna här matcher, det är det bästa som kan hända. Man är illa ute, man vänder på steken. Han kommer få sån lärdom av den här matchen, så det är helt otroligt. Och då ska vi få det akademiska domslutet som vi alla känner till. Ladies and gentlemen, a big round of applause for both boxers here tonight. The statement här. The judges scores the fight 59-55, 58-56. Winner by unanimous decision, red corner, Naim Terbonia! Tydliga domarsiffror till Naim Terbonia. Ja, här gjorde han bra, Naim. Helt klart. Och det är en väldigt populär segrare på hemmaplan. Där publiken har gett hans stöd. Och nu ska Paolo få ett par vinnarord från Naim Terbonia. Stor respekt, Naim. Du var riktigt jävla illa ute i första ronden. Den tog illa den här första smällen. Ja, det var... Han slog lite ovanligt, om man får säga så. Man visste inte riktigt var hans slag kom ifrån. Och så satsade han ju och han slog hårt. Det är den som har slagit hårdast i mina blåsmatcher hittills. Så full cred till han. Det krävs mycket vilja. Det krävs mycket determination. Och det har du. Vad hämtar du den? Vad hämtar du det stora hjärtat ifrån? Ända ner från Pristina. Det där jag fick den. Där kommer det. Det är den. Nej, men faktiskt. Det är allt slit under alla år. Trots alla. Jag har 236 olympiska matcher. Och jag har varit nere en gång på sparring. Det var för slag i bakhuvudet. Så att jag kan ta en smäll. Och visst, nu vart jag grågig för han slog riktigt hårt. Och det träffar riktigt bra i hakan. Jag kände det och jag kommer att ha lite ont i käken. Men jag klarade den och jag vet att är det något jag har, det är att tåla stryk. Alltså. Vi satt där nere i kommentatorsblåset och undrade, vad fan har han gjort av? Jag vet inte hur mycket du slog han gick ju aldrig ner, det måste ju ha ont i händerna nu. Ja, så jag träffar några bra, speciellt vänsterkroken. Det är när jag sett i en av hans tidigare matcher att den sitter bra på honom. Så jag försökte, och jag kände att jag verkligen hämtade kraft i slagen. Och när jag väl träffade så var det en ren vänsterkrok, men han tålde den jäveln. Han gjorde det! Grattis, Naim! En stor applåd! Hemmastående Naim Terbonia! En mycket populär och stenhård vinnare. Ja, helt klart. Det är alltid Naim. Och du vet väl vad galan handlar om. Vi lever vidare med nästa fight och byter.